Hej yogis! Anna Germansson, yogamala.se. Du ska känna dig riktigt hjärtligt välkommen till den här serien Yoga för nybörjare. Vi dras till yogan av olika anledningar. Och alla anledningar är lika viktiga. Det finns ingen som är mer rätt än någon annan. Du kanske vill börja yoga för att bli mer flexibel i kroppen. Du känner dig kanske stel. Eller att du sitter mycket framför datorn och känner att du behöver sträcka ut dig. Eller du vill bli starkare. Du kanske har någon gammal skada som du behöver få ordning på. Eller någon smärta i kroppen som du vill bli av med. Du kanske har någon annan sport som du utövar som du vill kunna prestera bättre i. Eller minska stressen i kroppen. Eller kanske prestera bättre på jobbet. Eller bli mer närvarande med dina barn. Som sagt, det finns oändligt många olika anledningar till att börja yoga. Och ingen är som sagt mer rätt än någon annan. Och yogan ger dig precis det du behöver, här och nu. Och det kan ändras under din resa med yogan. Som mig till exempel. Jag började för många år sedan, för jag såg Madonnas snygga armar. Och jag tänkte, jag vill också ha sådana armar. Hur gör hon? Ah, hon yogar. Så jag provade och blev förälskad med en gång. Nu, massa år senare, så visst, jag vill fortfarande ha snygga armar. Men nu så ger yogan mig lite mer av något annat som jag behöver. Och det är att träna koncentration och fokus. Så oavsett motivation och anledning till att du vill börja yoga, så är yogan unik för dig. Och yogan är din upplevelse. Och det finns inget rätt eller fel. Vi använder oss utav yogapositioner som vi sätter ihop med hjälp av andetaget till rörelser. Så det blir nästan som meditation i rörelse. Och de här yogaställningarna blir lite som en mall för att kunna utforska oss själva och lära känna oss själva och förstå oss själva. Så vi börjar oftast på det stora planet och lär känna oss utifrån det yttre landskapet av kroppen. Var har jag handen? Var placerar jag den? Var är axeln någonstans? Armbågen? Jobbar jag med magen? Är benen på? Eller står jag bara här och hänger? Andas jag ordentligt? Sträcker jag ut? Hur känns det? Får jag ont någonstans? Varför får jag ont? Kan jag ändra på någonting? På så sätt så börjar vi som sagt lära känna vårt yttre landskap. Och när vi börjar känna vårt yttre landskap lite bättre, så kan vi börja lyssna på vårt inre landskap. Hur mår vi egentligen? Säger vi ja till saker och ting bara för att vi alltid har sagt ja? Är det kanske dags att våga säga nej? Eller ska vi faktiskt säga ja till den där chokladbiten och sluta vara så hårda mot oss själva och unna oss någonting? Hur mår jag egentligen? Behöver jag sova lite mer? Äter jag korrekt? Är jag verkligen närvarande med mina barn? Och så vidare. Så yogan hjälper oss att lära känna vårt yttre landskap och sen successivt vårt inre landskap. Så att vi kan bli mer och mer lyhörda hur vi mår, både fysiskt men också psykiskt och själsligt. Och än en gång, yogan är din resa, din upplevelse, och yogan ger dig det du behöver här och nu. Så hoppa över till nästa video där jag kommer prata lite mer om praktiska grejer innan vi börjar yoga. Tack så mycket för att du lyssnar. Hej då.